Oscar, vi har ju hört att du är synsk. Ja. Därför har det nu blivit dags Varför för... Varför håller jag med dig? Inte alls. Ja. Det har nu blivit dags för Sia med Sia! Ja! Och jag fick en egen vignett. Du har fått en egen signatur. Och nu hade vi tänkt att du skulle sia om 2014, året som vi har framför oss. Okej. Okay. Skjut från höften. Vem vinner Let's Dance? Kenza. Ja. Fan vad svårt det är. Det är Kenza va? Ja, man säger Kenza men det stavas Kenza. Ja. Reinfeldt eller Löfven, vem vinner valet? För jag har sån åsikt. Ja. Nej, åsikt, men det är vad du tror. Här, valet, då tror jag att Löfven ringer. Han kommer ringa dig. Nej, vem vet, han kanske ringer också. Ja. Nej, han vinner tror jag. Han vinner. När kommer Titti att gifta sig tror du? 2016. Jag hade inte ens i år. Är det med hennes nuvarande partner eller är det en ny? Ja, det är nog den tredje efter den nya. Oj. Jag kommer att ha lite att göra här de närmaste åren tror jag. Hur blir det för mig? Måste bara, är det en nyfikenhetsfråga? Ja, men det kan vara i juni. Nu i år? Juni, vad kul! Ja, du, då får du Gunda. Det var en kväll i juni. Mm. Hade du någon mer fråga, Ola? Vem vinner Melodifestivalen? Jag. Nej, jag skojar. Det kan ja, jag inte säga. Men det, jo, det kan tro. Man säga. Det måste du våga tro. Nej, men jag vill inte. Kanske jag, eller så tror jag att det kan bli Miss Lin Nielsen. Sanna Nielsen. Ja. Mm. Inte Miss Li, utan nej. Sanna eller Nielsen. Han är Anton Ewald. Eller Alcazar. Jag känner att du garderar lite här. Va? Ja, men det var många som skulle vinna. Ja, men, vad ska man säga? Ja, klart jag vill vinna. Mm. Mm. Selfie är stort nu. Vad blir nästa grej? Om du skulle spå. Är det verkligen stort nu? Var det inte stort förra året? Ja, du är så 2013. Ja, verkligen. Ola. Nej, jag håller med. Ja. Hur kan jag ställa den här frågan? Men en sak jag tror Facebook kommer gå bort i alla fall. Du, hashtag fail. Förlåt, dör Facebook i år? Jag tror det dör, ja. Mm. Det har redan dött för mig. Raket. Ja, upp raketfart. Vänta nu. Är inte du på Facebook? Vi är kompisar på Facebook. Nej, men jag är ju där. Ja. Men hur ofta är jag? Alltså jag är inte så aktiv. Nej, jag brukar kolla ibland om du är inloggad, men det är du inte. Aldrig. Kul, läskigt. Ja, jag följde någon sorts resa till San Francisco typ. Ja, nej, vi var ju på östkusten, Washington och det var kul. Vad kul att du tyckte kul. Det. Oscar, var det verkligen det? Jo, men det var ganska kul. Vissa grejer, ni åkte typ helikopter och sånt där. Ja, det gjorde vi. Över New York. Mm. Ja. Det missade jag när jag var där. Ja, du var ju där bara veckan innan också för mig. För det såg jag på Facebook. Mm. Mm-hmm. Men det var ingen som frågade om vi var där samtidigt. Nej. Jo, jag har inte Facebook, så jag är lite för min tid bara. Men är du äldst? Ja, och vad har det med något att göra nu då? Men lite har en sak apropå ålder. Ganska artigt av dig att fråga. Tack. En sak som är tydlig i alla fall med tanke på ålder, det är att du fortfarande är bara 17 år. Mm. Det är ju inte mycket. Vi är 18 oktober, jag börjar känna mig lite gammal. Ja, jo, det är nu. Du börjar spåra ur sig. Jag tänkte bara, det här med att flytta hemifrån, hur långt bort i tiden ligger det? Ganska långt bort. Jaha. Studenten. Ja, okej, inte så långt bort då. Fast ja. Samtidigt ungefär när Titti gifter sig. Ja. Mm. Ah, helvete, jag kan bjuda dig till studenten. Tack snälla. Och då kan du gifta dig samtidigt. Ja, det är min dröm. Tack så hemskt mycket. På studentfesten. Men vad är de största utmaningarna för dig med att flytta hemifrån tror du? Jag tror jag har inte lärt mig tvätta. Nej. Så det kommer ju bli ett helvete med alla smutsiga kläder. Ja. Mm. Det kommer bli lite dyrt med kemtvätt. Men vad då tvättar du aldrig hemma? Nej, men jag har inte gjort det. Nej. Nej. Ja, en gång igår. Vad tvättade du då? Nej, det gjorde jag. Alltså, nej, mamma kommer säga, lyssna på det här. Jag ljuger, jag tvättar. Men får jag fråga? Jag tittade på när hon tvättade. Jaha, ja, det är ju en annan sak faktiskt. Och lärde mig. Mm. Mm. Ja. Eller inte. Matlagning då? Ja, men det klarar jag nog. Ja. Mm. Vad blir det när du lagar till familjen? Lagar inte så ofta. Nej. Men det blir lite vad som helst. Jag tycker det är mycket snack här. Så länge det finns ett... Men vadå, vad har jag sagt att jag lagar? Ja, nej, du sa men det sen, nyss. Nej, det var inget problem. Jag kan till mig själv, för då är det ingen som bedömer. Liksom. Nej, kan... nej. Vad brukar det bli då? När nej, du men lagar det kan bli vad som helst. Det kan bli från pasta till typ, lite annat. Lite allt möjligt. Ja, men vadå, vad lagar du? Alltså, kan du bara rada upp rätterna? Har jag lagat några gånger? Coq-en-vin. Till exempel. Bara grejer som är svåra att säga. Det är min nisch. Nej, men du är 17. Okay. Du behöver inte kunna. Nej, jag menar det. Vad är det här för press? Ta en smörgås bara. Ta en smörgås.